ska vi se. Nu gäller det att skaka den här riktigt ordentligt så det blandar sig. Det var ju jättestort intresse för det här med att tvätta bensin. Dagens bensin innehåller ju ganska så mycket andra saker. Tillsatser och kanske framförallt etanol. Och har man då en veteranbil eller man har en gräsklippare eller man har en snöslunga eller en grästrimmare eller vad man nu har för någonting, så funkar ju inte det så bra att ha etanol i tanken över lång tid. Problemet är egentligen inte själva etanolen, för det rostar inte utav etanolen. Även om etanolen innehåller en syremolekyl så drar den till sig vatten, och det är det vattnet, det fria syret i vattnet, som gör att det kan börja rosta. Och etanol är ju hygroskopiskt, alltså det drar till sig fukt. Så det är det som är problemet. Men nu tänkte jag skulle visa hur man kan tvätta bensin. Kan man tvätta bensin? Men jag ska visa ett trick som jag tycker funkar väldigt bra. Och med det så kan man även ta reda på hur mycket etanol man har i bensinen. Om man nu är intresserad av det. Framförallt så är det ju veteranbilar som lider av det här. Och varför det? Jo, det är för att tanken är oftast gjord i plåt. Och det hängde i plåttankar, det hängde i bra bit in på 90-talet. Och sen kom plasttankarna. Men det finns kanske bilar som har plasttank men metallrör. Och spridare så som inte funkar, eller förgasare funkar absolut inte med etanol över tid. Så då kan det vara bra att tvätta ur bensinen så man får bort etanolen innan. Och det är dessutom väldigt billigt. Man behöver egentligen bara lite vatten. Och då funkar det så här att bensinen blandar sig lätt med etanol. Och etanolen blandar sig lika gärna med bensin som med vatten. Eller rättare sagt, den blandar sig betydligt lättare mot vatten. Så häller man i etanol i bensin så blandar det sig. Men det blandar sig ännu hellre med vatten. Så därför så kan man tvätta med hjälp av vatten. Så nu ska vi ta och testa här nu då. Jag har ett provrör här. Det innehåller inte någonting. Det är däremot uppgraderat till 100 milliliter. Och vi gör så att vi fyller på 10 milliliter vatten. Där har vi 10 milliliter vatten. Sen tar vi lite modern bensin och fyller upp med. Ska vi se om vi ska slippa spilla här. Vi spillde. Har vi ganska så precis uppfyllt till 100 milliliter. Och här ser man ju att det tydligt skiktar sig. Då gör vi så att vi skakar det här. Man ska skaka ganska rejält. Och ångtrycket gör att det blir rätt så högt tryck i den här, så man får släppa lite grann med handen så. Jag vet en bensindunk. Det blir rätt så högt tryck i en bensindunk som bara står med några droppar bensin i. Och när man fått det sådär riktigt grumligt
då är det blandat. Så vi ställer helt enkelt den här. Så kan vi se hur mycket etanol den här bensinen den innehöll. Så nu kommer det till skikta sig. Under tiden så tar vi testar det här i lite större skala. Här har vi en damejeanne. Ni som brygger vin, då använder man sån här. Man använder den till ölbryggning också. Och den är alldeles ypperlig att använda till att tvätta bensin med istället då. Och då gör man helt enkelt så att man, jag har fyllt på 5 liter här. 5 liter bensin. Och då ska vi se hur vi häller på ganska så lagom och hälla på en halv liter vatten till detta då. Man behöver alltså ha rätt så mycket vatten för att det ska fungera. För all etanolen måste komma i kontakt. All etanolen måste komma i kontakt med vattnet. Annars så dras det inte ur. Och sen är det bara till skaka. Det går rätt så snabbt, men visst, ska man ta en hel tank så har man ju lite att bita i. Och när det blir riktigt grumligt, då har det blandat sig. Så att man får tänka sig att man kör det som i en tvättmaskin. Då börjar det bli grumligt här. Och då vet man att det är blandat. Så där. Kommer vi till se att det skiktar sig. Under tiden kan vi ju titta på provröret. Det är fortfarande grumligt. Det är fortfarande grumligt, men ser ni här nu? Vi fyllde på 10 milliliter vatten. Och nu har vi över 20 milliliter på gränsen här. Så här nere så är det alltså både vatten och etanol. Och här uppe så har vi användbar bensin. Fortfarande så håller det på att skikta sig. Så det kommer att ta en liten stund här. Så vi får helt enkelt vänta, så kommer vi se att det kommer till att klarna. Så vi väntar några minuter. Sådär, ja, nu har det gått, jag tror det har stått här en timme. Det stod över lunchen. Och nu har det skiktats så att nu börjar det bli riktigt klart här. Och där syns ju tydligt att vattnet och etanolen har samlats på botten. Och det övre är ju bensin som går att använda i gräsklipparen, snöslungan, bilen, överallt där man har metall i närheten, alltså metalltank eller sådär. Så det är det som är i botten, det vill man verkligen inte ha till hälla i en veteranbil, om man säger så. Och ska vi kolla lite grann hur mycket det blev i provröret. Den står ju nu på 21-22 milliliter. Och det borde väl bli någonstans, ja, vad skulle det bli? Jag tippar på någonstans runt 13% kanske. Och det är ju väldigt mycket etanol. Så 13% vill man ju inte ha i en plåttank och stå under längre tid, för då rostar det alltså. Det gör det.
Den suger åt sig vatten från fukt i luften så att säga. Och sen så börjar det rosta och oxidera, precis som det har gjort här på den här Mercedesen. Så nej, då måste man fixa det. Så det här, jag hoppas att ni gillade detta klippet och att ni kanske kan ha någon användning för det. Hur man tvättar bensinen. Tänk på att etanolen är ju en oktanhöjare, så oktantalet minskar något. Så börjar man med 98 oktan så har man lite marginal. En veteranbil den klarar sig oftast utan problem under 90. Men jag skulle tippa på att ha kanske sänkt oktantalet från 98 till 93 kanske då. Så hoppas ni gillar det. Kommentera gärna. Skriv gärna vad ni har för bil och hur ni gör när ni förvarar ert veteranfordon längre stunder. Så ha det så gott så länge.